Verktabletter som innehåller paracetamol, till exempel Alvedon och Panodil tas bort från matbutikernas och bensinmackarnas butikshyllor första november. Det handlar totalt om 5 600 försäljningsställen. Läkemedelsverket har beslutat om stoppet efter allt fler fall av förgiftning. Framförallt handlar det om självskadebeteende hos unga kvinnor. Antalet förgiftningsfall har ökat med 40 sedan paracetamol började säljas utanför apoteken 2009. Vid överdosering kan paracetamol ge svåra livshotande skador på levern. Stora doser är särskilt skadligt vid hög konsumtion av alkohol.